Thank you.
Siamo passati. Thank you.
Eller vad? För då kan vi väl gå till galleriet. Då river jag av där. Ja, det var inte.
Behind the other police car, but I'm not sure. Okay. Do you want to go ask? Yeah. Thank you. Går du att smitta upp på bron härifrån? Nej. Okej. Okay. Det är avspärrat. Upp från vägen! Excuse me. Hej, stopp! Kan inte gå längre? Oh, we can move get on the other side? Oh no. Oh my gosh, what is going on? Jag skulle kolla upp hela grejen. Jag slängde av Garnet Long i en stad en gång då och då. Det finns i Rundtland. Men jag vill gärna ha en ganska nära busstorget. Det är med att min och min äldre grabb går med mig på en hel tid. Okej. Så han kan ta sig till skolan i Högdalen. Det är ganska synd. Jag vet inte om det kan vara bakom den. Är du med? Nej, det är ingen som får gå. Jag fattar. Men pröva där. What if we need to go that way? No. Ja, jag har inte någon.
linje på. Darüber hast du geschaut, das ist Iran und Kanada. Ja, genau. Wir wollen ja gar nicht sehen, aber...
Are we going the other one?
Man kan manger ça pour faire She's a little YouTuber.
Pasó bien,
Då ska vi gå! Tjej! Akt! Vaksen! Come on.
Yeah.
Kroppen är liksom... Han är inte min lärare.